Aj, vad gör du? Mamma har träningsvärk. Men den är jag ju klar. Nej, då får du blurra. Vad är det med er? Vad elaka ni? Ja, god morgon! Oj! God morgon! Ja, jag är på väg ner för trappan. Alltså jag har så ont i mina ben så det är helt sjukt. Hon duschat. Är så gnällig. Mm, jag vet. Jag erkänner hur ont jag har för att det är inte kul. Jag har duschat just morgonen, barnen är i skolan. Melina filmade ju mig i morse som ni såg. Jag har kopplat in mitt internet för jag har skaffat nytt internet. Äntligen kan jag börja jobba utan att bli helt vansinnig. Och idag, eller nu, så ska vi åka iväg. Hämta barnen. Och sen ska vi åka till ett ställe som heter Marstrand. Det finns säkert några av er som vet vad det är. Och visa runt på en plats där det har hänt en grej. Ingen så här hemsk grej, utan en rolig grej. Men jag kommer berätta mer när vi kommer dit. Så fortsätt att titta så ska ni få se vad jag menar. Och vi ska berätta. Mamma ska få berätta. Och vi ska visa lite. Ja, skitsamma, ni får se helt enkelt. Nu ska vi i alla fall hämta barnen. Köpa fika ska vi göra också, ta med oss och lite mellanmål. Åh, det här ska bli så spännande, jag har längtat efter det här. Ja! För gud vad hon tjatar den här morsan. Men den här ska inte jag ha här. Alltså ni tror säkert att jag överdriver, men jag gör verkligen inte det. Åh, fy. En annan gång när jag hade sån här träningsverk så fick mamma komma hem till mig och ta hand om mig för att jag inte kunde gå. Det här ja, sant faktiskt. Och tänkte då, det här är illa, men den gången var ännu värre. Ja, nu har hon gnällt färdigt. Nu är vi på väg till Marstrand. Nej, vi ska handla först. Efter vi har handlat och hämtat barna. Då ska får jag inte glömma. Risbollar. Ja, är vi på Citygross nu och ska köpa lite fika och ha med oss till våran lilla utflykt. Någonting att dricka kanske. Känner du någon som tillhör riskgruppen? Såna här får de. Och äta som mellanmål. Blir skitbra. Så nu ska vi bara gå och betala och hämta barnen. Var det är det inte typ sista fredagen eller varför alltså? Är den märkt då? Det fattar inte jag. Aha. Alltid en fredag, men det är inte alltid den sista. Ja, här står det. Midsommarafton. Fredag den 19, det är det ridan. Ridan? Alltså man blir så jäkla glad när man ser sin son, eller ja, sin dotter också såklart, komma springandes till bilen från skolan. Och bara med ett leende på läpparna. Man blir så lycklig. Jag har en present till dig. Har du present? Och du, han blev jätteglad när han sa att vi skulle till Marstrand. Mm. Och det hade jag glömt, sa han. Titta vad du får. Vad fin. Men den är till båda. Är den till båda? Vad fin den var. Du får nästan sätta den här då någonstans. Här, eller där, jag bakom örat. Den har ju lika mycket kärlek. Ja. Så får ni halva kärleken bara. Vad söt. Nej men mamma! Oj, vad är det här? Det är till mellanmål. Mellanmål. Vi har köpt bullar och fika också, men det får vi sen när vi är på Marstrand. Jag väntar Melis! Ho ho, mina snälla barn. Vi har fått en... Hej Melina! Hej! Mormor fick en dubbel present. Fick jag ja. Ja, det är ett djur. En och en halv. Ett djur i sa. Okej, jag har också presenter. Har du också presenter? Ja. Alla har ju presenter. Vem som ni har presenter till oss idag? Så. Okay, jag fick lägga mig in där på. Mot Marstrand! Det här är ditt öga. Wow! Får jag se? Vad fint! Wow, vad du kan Melina! Byggde du det? Det går bra det. Titta på Iris och det. Iris. Mm. Tack så mycket! Vad duktig du är. Va
bagaget. Bagaget när man är barn. Nu är vi framme på Marstrand. Och har parkerat bilen. Nu ska vi bara gå till färjan som går över till själva Marstrand, eller om jag ska säga. Alltså det här är ju, det här är väl också Marstrand eller? Ja, det är det. Ja, det är det. Men vad heter det på andra sidan då? Är det också Marstrand? Ja, det vet ni ju heter. Vad sa vi att det är nu igen? Karlstens fästning. Men alltså vad heter det, Karlstens väg då eller vadå? Den ön, heter den något annat än? Nej, den heter ju Marstrand. Ja, men vad heter det vi är på nu då? Det här är ju också en ö. Before Marstrand. Before Marstrand. Ni som vet, ni vet, helt enkelt. Vad är detta då? Det är ju den gamla. Det är den gamla färjan, ja, som gick över. Ja. Fin. Ja. Vad gullig. Ja, den var finare än den nya. Ja, den är mycket finare än den nya. Okej, nu är vi då framme på Marstrand. Vi går här och kikar lite. Och det är, jag vet inte, mamma, får du få så här flashback när du... Nej, men jag får såna här lugna, goa... Ja, tillbaka flashback får jag ju. När jag var liten så hade vi hade båt. Jag, mamma och mammas ex. Vi hade en båt och vi var ofta på Marstrand och bodde här typ på båten och så. Och det vi ska göra nu då, det är att vi ska se om vi hittar en lekplats som jag var på när jag var liten. På den här lekplatsen så hände det en skitskum grej som vi kommer berätta. Men vi väntar tills vi har hittat lekplatsen. Om vi inte hittar den så kommer vi berätta såklart ändå. Men vi ska kika runt här lite så att ni får se lite timelapse och så. Vi vet inte om den är borta. Nej, vi vet inte om lekplatsen finns kvar, men vi ska kika. Men ni kommer få se lite timelapse och så ska vi berätta alldeles strax. Marstrands hembygdsförening visar föremål och fotografier i sina hemliga samlingar. 1852. En strålkastare för att skicka morsesignaler. Vad fan är det? SOS. Aha, SOS. Oj, ja. När man gör bröd och sånt. Ja. Bagerigrejer. Vilken smak det är. Vad är det för något? Det är en ram. Riggmatta. Tavelram tillverkad av en fånge på Karlsten. Oj, vad coolt. Ja, det var häftigt. Vad är det för speciellt med de här stenarna då? Eller vad är det? Nog då, det är många fynd från stenåldern som vi gjort på Koen. Stenåldern kommer. Det är någon som har använt dem som redskap då. Alltså jag är 1,74. Och här är då en dörr. Kolla dörren, den går precis. Och det här är alltså en gammal dörr. Här får ni se en ny dörr. Får ni se skylt. En nyare eller rätt storlek. Ni ser ju, det är ganska stor skillnad. Tänk förr, var de så små förut, mamma? Ja. Som dig. Okej, nu är vi framme på lekplatsen som vi pratade om. Och mamma fick sån flashback här nu. Och jag fick typ så här flashback bara för att hon fick det, tror jag. Men de har gjort om den här gården lite grann sen jag var liten då. För när jag var liten så fanns det en gungbräda här. Och den gungbrädan betydde ganska mycket på grund av vad som hände. Och det ska mamma alldeles strax få berätta. Men här är i alla fall lekplatsen som jag lekte på när jag var liten. Nu ska jag förklara vad vi gör här och varför vi är på just den här lekplatsen. Det är så här att när jag var ungefär, hur gammal var jag? 3-4 år ungefär. Så var vi på Marstrand då med båten och min mamma och jag skulle gå iväg och jag skulle leka. Så då går vi till den här lekplatsen som vi sitter på idag. Men då såg det som sagt lite annorlunda ut. Plus att det fanns en gungbräda. Den var här liksom. Här var gungbrädan på den här sjöstjärnan som ni ser i golv, eller marken. Ja, mamma ska visa. Där var den. Jag gungade där mamma är nu.
Och på andra sidan så satt det en tjej och det är det vi ska berätta nu. Okej, mamma. Vad var det med den här tjejen då? Och vad hände? Nej, det var så här, vi kom från båten. Där nerifrån. Ja, vid vattnet helt enkelt. Vid vattnet, givetvis. Och så satte vi oss här, eller så sa vi, då vi går till lekplatsen en stund och gunga, för det hade varit dåligt väder. Har du suttit i båten några dagar? Ja, precis. Och så kom solen fram, så vi tänkte vi får ungarna få leka lite. Mm. Och när vi kommer så hinner inte vi börja, eller ungarna hinner inte börja leka förrän det kommer en pappa med sin dotter. Och den här flickan var ungefär? Hon var ungefär 1,5 år yngre än dig. Och hon och Nadja möttes mitt på lekplatsen här. Och när de gjorde det så fick vi en chock. För de var kopior av varandra. Och jag kommer faktiskt ihåg detta, eller jag får som en flashback. Det jag minns i alla fall är att jag möter den här tjejen med blicken. Och vi bara tittar på varandra, alltså vi bara stirrar på varandra. Det var som att se sig själv i spegeln. Förstår ni hur lika vi måste ha varit då? Det var precis likadant, fast den här tjejen hade lite aningen mer solblekt hår än vad Nadja. Ja, hon är ju lite mörkare helt enkelt, Nadja. Mm. Det var det enda som skilde. Sen var de var så lika, så jag bara stod och gapade. Och det gjorde pappan med, kan jag säga. För han var... Jag är ju väldigt lik min pappa. Inte lik sin dotter. Jag är ju väldigt lik min pappa. Jag är inte jättelik mamma. Kanske nu när jag är lite ljusare i håret. Men annars är jag väldigt lik min pappa. Så detta är ju jättekonstigt. Vad sa du till den här pappan? Eller vad sa ni till varandra? Vi satte oss bredvid varandra och... Så sätter han sig och så säger han bara, jaha. Och så nickar han med huvudet, ja, sa han. Och jag bara, men vem är du? Sa jag, ja. Ja, det är jag som är pappan, sa han. Mm. Oj då, sa jag, för de var så, det var som att möta Krölis motsats. Alltså min pappa då? Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, vi blev chockade helt enkelt. Och de gick fram till varann, tittade de bara på varann och gick automatiskt till gungorna. För det var ju ingen som sa någonting under den här tiden, för det var så chockerande. Och så gick de fram till gungbrädan och så satte de sig bara och började gunga med varann. Och vi precis bara som... stirrade på varann. Och det är det enda jag kommer ihåg. Jag kommer ihåg att vi stirrade på varann. Ja, det gjorde ni. Jag för mig att vi klättrade här också. Ni var helt tysta. Det var jättekonstigt ögonblick var det. Ja. Men där mötte ju Nadja sin tvilling. Dubbelgångare. Ja, dubbelgångare. Ja. Och vad vitt jag vet så har jag ingen syster. Men det jag skulle vilja, det är att ha hjälp med att hitta den här tjejen. Ifall den här flickan, eller flickans pappa, kommer ihåg detta. Jag tror inte att flickan kommer ihåg det här. Vi blev så chockade så vi pratar ju inte om namn. Nej, vi har inte sagt någon namn. Vi vet inte vad de heter. Eller nej, vad de heter. Men pappan var lite rölet, om jag minns rätt här nu. Så var han lite rölet, lite mer ljus. Alltså inte så mörk som jag är. Nej, och hon var ju också mörk i hyn. Ja, hade hon mörka ögon som mig? Ja, det var precis likadant. Mm. Det är jättekonstigt. Så jag tänker så här, att eftersom jag har en YouTube-kanal och det är lätt för folk att sprida videoklipp med mera på Instagram, Facebook eller vad ni än har. Om ni vet med er att det finns eventuellt någon som är lik mig som kan bo på Marstrand eller har bott på Marstrand eller bara besökt Marstrand. Mm. Ungefär för, vilket år kan det vara? Säg 91 då, för jag var 4. 91-92. Ja, 91-92 ungefär. Alltså 1991-1992 någonstans där. Som eventuellt skulle kunna vara väldigt lik mig idag också. Det vet vi ju inte. Nej. Vi kanske är jätteolika idag. Men då vet jag att vi var väldigt lika. Ja. Och det hade varit jättekul om ni skulle kunna hjälpa mig att hitta den här personen. Den här flickan. Och pappan. Ja, pappan kan jag ju säga att kommer inte han ihåg detta så han blir jag väldigt förvånad. För han såg lika, han gapade likadant som jag gjorde. Mm. Han såg väldigt förvånad ut han också. Så om, känner ni folk på Marstrand eller runt omkring, eller folk ni vet som var på Marstrand när den personen var liten och så vidare, eller pappan eller vad som helst, någonting som har förknippelse med det här, säger man så? Förknippat med den här historien, så får ni
jättegärna kontakta mig eller dela min video, vad som helst, för att det här är någonting som både jag och min mamma har tänkt på sen jag var liten, och det hade varit så kul att få träffa den här människan och se ifall vi fortfarande än idag är lika. Det är ju förmodligen någon som bor i Sverige åtminstone, men vi vet ju inte om de är från Sverige eller från Göteborg eller liksom. Nej, det vet vi inte heller. Var pappan lik morfar? Nej. När pappan var inte lik någon. Flickan var lik din morfar. Ja. Och mig. Så det var kul att berätta den här historien för er. Jag har velat göra det ganska länge, men det har inte blivit av att vi har åkt hit. Så nu är vi äntligen här. Nu får vi se om det händer någonting med detta. Det hade varit roligt faktiskt. Dela. För min skull, det hade varit så kul att hitta den här flickan. Eller tjejen. Hon är ju vuxen idag. Ja, hon är ju runt... Vad är du nu? 30. Jag är 33, så hon kanske var något år yngre än mig, bara 30. Ni förstår 31, varför inte jag kommer 32. Ihåg exakt ålder, för jag vet inte hur gammal min dotter är. Ja, men det är i alla fall på Marstrand vid kyrkan var det vi träffades. Och pappan som sagt lär komma ihåg det här. Ja, det borde han göra. Kom med då, jag matar dig här. Det är stackarna. Men jag vill ha de små jävlar. Kolla, han snor allting. Vad har du hittat? En litet äggskal. Ska jag hålla en gång? Från någon liten bebis. Det är mycket mjukare än äggskal. Ja, men det är bara för fåglarna. Den har snykläckt. Vad häftigt. Undrar, det finns fler. Nu har vi klivit av färjan och tänkte säga att vi är på fastlandet. Fast det är vi ju inte. Det här är ju också en ö, så att vi är egentligen inte på fastlandet. Det finns inget som heter fastlandet. Nej. Vi ska gå till bilen nu och åka hemåt. Jag håller på att kissa på mig, så att jag behöver en toalett. Det är fast. Men jag får hålla mig tills vi kommer hem. Ska du? Ska du lägga dig? Nej, du kan lägga dig. Du kan kolla via internet nu. Varför har du den här? Måste vi slå in en ny laserkod? Åh nej, vad jobbigt. Ja. Ja, men den har vi skrivit upp, så du. Men jag kan kanske trycka så här godkänt. Ja, hej. Nu håller jag på att fixa lite lasagnett här. Köp en sån här snabb, enkel lasagnett. Skit enkelt att göra. Det är bara att steka köttfärs och bland i kryddan och pastan. Och sen in i ugnen med lite ost på. Enligt Wikipedia, kattugglan förekommer i Sverige så långt norrut som till södra Västerbotten och är den vanligaste av Sveriges ugglor tillsammans med pärlugglan. Hej Google! Sätt på låten Du är allt. Är den klar nu eller? Nu blir det copyright, vi ses sen! Nu blir det mat. Mums vill vara bara, jag är jättehungrig. Är ni hungriga eller? Eller är ni hungriga men jag? Du har redan börjat äta. Det blir lasagne idag. Lasagne. Lasagne kan man inte säga, för jag hatar lasagne. Men det är det. La la lasagne. Är det med att vi får lasagne i skolan? Ja. Och, men det är inte samma som men det är morötter. Morötter? Och sen är det jättehårt. Ja, det är inte klart. Så, brorsan kom på besök, tagning 2. vad skulle jag säga? Jo, Lukas kom på besök, barnen ska strax gå och lägga sig. Jag har precis redigerat en video. Du har sagt det nu 2000 gånger. Ja, men jag fick ju ta om för att jag sa fel. I alla fall, hoppas att ni tyckte om den här videon och hoppas att ni kan hjälpa mig att dela den här videon så att vi hittar min dubbelgångare. Så ses vi snart igen. Tjingeling, tjo, tjo. Lukas, eller David menar jag. Så hejdå. Hejdå. Hejdå, puss och kram, ciao, ciao. Glöm inte att trycka på prenumerera och ringklockan så att ni alltid får notiser när jag lägger upp en ny video.